Som många vet så älskar Ankerberg också musik. En av mina favoritband, Pearl Jam, har gjort en öl med Dogfish, Faithful Ale. I och med att vi har fått Avery's 10, vilket även är Pearl Jam, en av de bästa plattorna någonsin, bästa skiva, så kommer vi även prova den. Men då måste man också ha en av mina favoritlåtar från plattan till den, även fast de inte har med varandra att göra. Utan 10 är en, Avery's 10 är en dubbel-IPA från 2003, 10 sorters humle, 10%, vad var det med 10 sorters? 10 olika sorters malt. Jag kan bara läsa från flaskan här, för jag tror ingen av oss kommer få tag på den här igen. Den är så fruktansvärt exklusiv. Bla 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 bla, to celebrate we created 10, a very complex blend of 10 malts, 10 hops, varieties added 10 hop varieties added 10 different times, 10% ABV and 10 years of brewing excellence. Och det kan första doften av den. Vi trodde faktiskt att den skulle vara lite, att den inte skulle gå att dricka överhuvudtaget. Men öl kan finnas på flaskan. Ja. Lite ljus om jag tror den skulle vara i alla fall. Den har otroligt stor maltkropp skulle man kunna säga. Den här sköna dubbel-IPA-grumligheten. Han ska nog inte ha sig lite med Jannandak faktiskt. Deras anniversary har ju visat sig flera gånger vara helt fenomenala. Nej, förmodligen den första de gjort. Tagen, i princip stilen tror jag, av vår kära vän Ross på Avery. Åt oss. Han klättrar upp på Adam Averys special stash där. Vi blev ganska förvånade när vi fick den här. Vi hoppas att den blir... Tydligen sa han att den inte skulle vara så bra. Jag kollade runt lite för att se, är den skit eller är den drickbar? De senaste 2-3 recensionerna från bland annat Rate Beer är från i fjol och från 2 år sedan. Nu är han 8 år gammal, så 6-7 år sedan och 8 år borde inte vara allt för stor skillnad i ölkvaliteten. Mycket maltkropp. Jag tycker att den är... Men det är fortfarande mycket bäska, alltså den har kvar humlekaraktär. Den börjar få lite bismaker tycker jag. Lite metall. Men jag tycker den har lagrats väldigt, väldigt väl. Nu, jag har ingen aning om den smakar i början. Ingen aning, jag drack ju bara... Den var säkert väldigt humlig när den kom en gång i tiden. Humlen finns där och så många av dubbel-IPA liknande har lagt sig ett tag, så blir det lite som en barley wine utan humligheten, för att det är som en lagrad dubbel-IPA så blir det en barley wine. Som en tunn barley wine tycker jag. Utan bra humle. Massor med, ska man säga, stickiga smaker. Ja, men, Humlen har gett smak, men humlen har inte riktigt gett bäskan kvar längre. Bäskan avtar medan smakerna blir sår. Frågan skulle vara tradet på andra stället, men nej, vi ska lika. Vi firar att Avery är som satans grunt bryggeri. Tack för det, Avery. Vi gillar det. Skål.